Klara fick 7 poäng. Och Klara kastade hästskon med sin farfar. Specialuppdraget lyckades väl. Du klarade 3 stycken steg. Och därmed har du förtjänat en specialuppdrags-digimedalj. Du är värd en digimedalj för all hjälp jag fått. Den här digimedaljen är till dig. Ja, vi kastade oss över uppdraget och löste det. Men det var nog mest tack vare dig. Tack allihopa! Kan du hitta mönstret? En sten? En hästsko? En sten? En hästsko! Kan du gissa vad nästa bildmönster kommer vara? En sten! Rätt! Och efter det... En hästsko! Bra jobbat! Du hittade mönstret!